blir hesa skrik. Några kompisar vill ha mig med och ockupera en fabrik. Men snuten stod och väntade, de visste redan om aktionen. Min telefon är kopplad till den döda zonen. Tabletter dämpar desperationen. Där hittar du den döda zonen. En dag går jag till facket och klagar på mitt jobb. Nu en iskall lögn ifrån den döda zonen. Revolutionen!